Vi har precis köpt våra biljetter för att besöka Vibroland. Så. Welcome to Vibroland. Thank you. Vi är ju lite inspirerade av Disney World. Här ska vi till Water Park. Jag älskar att jag är taggad fast jag typ inte kommer åka någon rutschkana. Jag är för rädd för dem. Men han gillar att åka. Wow, titta, det ser så roligt ut. Kolla, här i hörnet i skuggan hittade vi två solstolar, annars var det ganska svårt. Idag så besöker vi Vibroland här på Phuoc. Det tog oss en timme att åka upp hit. Vi bor ju längst ner i ön typ vid Bai Sao stranden och Vibroland ligger högt upp. De har vattenland, safari och karuseller, men vi kommer bara hålla oss här i vattenlandet. Dennis älskar ju att åka såna här läskiga rutschkanor, så det här är perfekt för honom. Själv nöjer jag mig med den här lilla poolen som är framför mig. Ibland så brukar det komma ut vågor också, men just nu är det stilla. Men det här är liksom max som jag vågar. Han med han däremot, han ska ju åka såna där och ja, man ser inte mycket mer här, men där borta en till, en lila. Ja. Vi betalade 1 miljon dong och då ingår vattenlandet och safari. Jag vet inte hur det är med karuseller, men jag ska kolla upp det så skriver jag ner i beskrivningen. Just det, en annan sak. Man får inte ta med sig mat eller dryck utifrån, men vi lyckades smuggla in våran kylväska i min strandväska. Dennis är och åker, så jag tänkte att vi ska gå och möta honom så får ni se hur kul han har. Men innan det så ska jag in i vattnet här för att vågorna börjar komma. Jag skulle gå och möta dig. Jag skulle ta emot dig. Ja, vadå? Jag skulle gå runt och leta. Okay, Dennis fick inte ta med sig GoPro'n upp så att jag får filma här nerifrån. Så får vi se. Snart kommer han ner. Han har röda badfort. Där kommer han, där kommer han, där kommer han. Fick du fjärilar i magen? Nej, jag har typ fan att se dig. Jäklar, oh jäklar. Kolla. Fy fan, den där ska han åka. Jag vet inte vart han kommer ut, men någonstans väl. Shit. Nu. Och de har 3 matställen här på hela parken. Och vi tog den som är närmast vattenlandet såklart. Det är precis vid ingången. Vi ska äta mat här på Lotteria. För de verkar ha fast food här. De har kokt små kycklingbollar med pommes och en lemon. Att han vågar, alltså ser ni där Dennis med röda badshorts som går upp. Han ska ställa sig på den där. Där. Och sen så har den en lucka under fötterna och sen släpper den och sen kommer den hela vägen ner här så. Ser ni han där inne? Han stänger luckan snart. Oh my god. Oh my god. Nu räknar de ner. Nu. Oh. Ah, hör ni skriket? Nu kommer han ut där. Oh, här kommer hela vägen hit. Nu känner vi oss klara här med vattenlandet. Så nu tänkte vi gå och kolla på karusellerna och se om de också ingår. Eller om man måste betala för varje åktur.
Och karusellerna ingår också. Man behöver inte betala extra för det. Det enda vi har märkt är att när man har åkt en karusell så väntar de 5 minuter och sen går den igen. Så att karusellen är inte igång hela tiden. Jag vet inte vad det beror på. Och det är inga långa köer alls, i alla fall inte just nu. Det var vår dag här på Vinporland. Vi har varit i vattenparken och vi har åkt lite karuseller. Vi skippade safari-turen och nu ska vi skynda oss hem innan solen går ner, för då blir det jättemörkt. De har ingen gatubelysning här. Så tack för att ni tittade, så ses vi i nästa video. Hejdå!